scared to go back in with... Åh, jassan. Låt mig gissa. Det var tydligen, ja, det var tydligen mitt problem. Lustigt hur det är mitt problem. Holy shit, det här blir tight. Du, jag har 30 sekunder på mig att leverera dig till din. Så du får hoppa in i farten. Du får legit hoppa. Jag öppnar dörren. Jag öppnar dörren. Hoppa in. In. Snyggt där. Ja, men det är klart att de ska vara på andra sidan jävla stan. Varför beställer ni inte? Menar ni på riktigt att det inte finns en enda pizzeria på eran sida av stan? Jävla less på de här jävla idioterna. Köp McDonald's då eller något. Somewhere in a quiet part of Wobbly Island. Ja, kolla vet du. Sitter han och spelar Doom Eternal och äter pizza. Det där är en bra jävla lördagskväll det där. Den här killen lever ju live. Han har ju listat ut livet. Oh fuck. Oh, you fucked up now. You fucked up now, son. Days without job. Men jag fyller ju snart år. Jag fyller ju år om 5 dagar. Kan du cut mig som slack eller kärringjävel? Days without job. Jesus Christ. Killen har ju gått och blivit en no-lifer. Blir jag utslängd? Nej, du slänger inte ut mig, eller? Hon slänger ut mig alltså. Kärringjäveln slänger ut mig en vecka före jag fyller år. Ja, tack för det. Hon slängde legit ut mig. Right, let's get you started. Get up off the floor. Det är en bra början faktiskt. Get up. There we go. Great, now look around. Nice. Very good. Now walk around a bit. Det här är en bra... Det är så här vill jag att fler tutorials ska vara. Perfect. Now let's get you your first job. Jag har legit nyss lärt mig att gå. Go and talk to the wobbly across the road. Du slängde ju typ dit mig så. Jelly delivery. This is a job sheet. Follow 1. Follow marker. 2. Pick up jelly. 3. Bring the jelly back to the jelly man. It will show you what you need to do to complete. Ja, two steps ahead of the sharing. Jag har redan listat ut det här jobbet. Doing jobs earns you money. Nice. Ge mig para. Every job is different. Lots of them have a time limit. So be as quick as you can. Ja, men det är klart att vi kan bringa the jelly back to the jelly man. Let's go. This job is to collect some jelly from the mall. The arrow will show you where you need to go to get the jelly. Oh, det där var långt det där. Det hade ju gärna kunnat skriva distans i questbeskrivningen. Liksom när jag läser min jobbeskrivning. Distansen att jag... Liksom the distance of travel skulle ju gärna få stå med. För hade jag vetat att det var sånt här avstånd, då hade jag tryckt på decline. Ja, får väl springa dit då. Snälla säg att jag kan ta den här bilen. Snälla säg att jag kan putta den här. Hej då! Ja, vi får väl springa ner här då. Kan jag hoppa över här? Hur lätt. Åh gud vad jag är duktig på quester. Åh, hallå! Please note, prop shop purchases are not permanent. $10 för en korv! Dra åt helvete för fan. Spola ner den jävla korven ur toaletten kan jag. Look, the jelly is over there. Raise your arms with... Nej, är det individual fucking... Åh, måste jag styra båda armarna? Åh, jag fick omedelbart huvudvärk. Omedelbart fick jag ont i huvudet. Ja, nu har jag ont i huvudet faktiskt. Nu har jag huvudvärk. Your arms will grab the... Oh, try picking up the jelly. Well done. Let's put the jelly in the back of this car. Okay. So you can use your arms to hit buttons. Hit the button to open and close the back of the vehicle. Lite ohygieniskt att den ligger att den upp och ner ute på en parkeringsplats, men... Oh, Jesus Christ! Släpp, fan! Då lägger vi in den där.
Good job. Now we better close the back. Ja, det här kan vi göra. Lätt. Perfect. Now we can drive the car back and... Ja, nu får jag köra min son. Press F. Nu får jag köra. Now we just need to deliver the jelly to the jelly man. Du, det... Jag minns till och med vart han stod. Hur lätt. Kolla här då. Gör vi en jävla drift här. Driftar vi här. Tacka fan att det var en osynlig vägg där. Jag kommer med jelly. Jag kommer, vänta. Nu vet jag att det inte här är mitt garage, men jag kan väl få, kan jag få parkera här eller? Nice. Åh, här har du din jävla jelly. Varsågod. $40. Thanks for the jelly. Varsågod. As a reward you can have this jelly hat. Yes please. You should go try the hat on. Omedelbart tänker jag göra det. Well done. Now be a good bubbly and go try on your new hat. You can change clothes by using wardrobes. There is a wardrobe in your bedroom. Okay. Once you're done, come back outside and show off your new hat. Lustigt då, för jag minns ju att för typ 5 minuter sedan så slängde du ut mig hemifrån. Lustigt att du tror att du kan berätta för mig vad jag ska och inte ska göra. Vad kärring är väl. Ja, jag är på väg upp. Ta det lugnt. Jag är på väg. Jesus Christ, den där jävla satmaran skrämmer mig. Snälla säg att jag kan bajsa. Snälla säg att jag kan bajsa en gång till. Vänta. Jag måste bajsa en gång till. Ja, vilken liten än. Ja, nu är jag riktigt dålig i magen. Vänta, vi ska snart fortsätta. Nice. Åh, jag är ju totes adorbs. Jag vet att vi måste gå ut och visa hatten, men jag är fan lite dålig i magen, alltså vänta. En snabbis bara, vänta. Nu kan vi gå. Kolla, är du nöjd nu, jag kärring är väl? Är du nöjd? The hat looks great, tackar, tackar. Tutorial complete. The whole of Wobbly Island is now open to explore. To play online, exit the main menu. Go out there and make your grandma proud. Lustigt då, för du slängde ut mig för typ en kvart sen. Jag kan säga så här, huset jag köper, det kommer vara på andra sidan stan, det kan jag tala om för det. Jag kommer inte bo på samma gata som dig, eller en jävla satmara. Ja, okej, okay, så det var en tutorial quest och nu är det också. Ja, men vi är väl den igen då, bara för... Ja, den går på tid! Åh, let's go! Skulle ju kunna springa lite fortare. Bunnyhoppar för det här, för jag har spelat CS i många år. Alla vet att man bunnyhoppar när man har bråttom. Let's go. Det går ju fortare att bara springa. Fan, vad ska jag springa? Vad ska jag hämta en bil för? Let's go. Vad var det där då? Hon körde ner lyktstolpen, vad håller ni på med? Åh, vänta, jag har bråttom, vänta. Holy shit, det här är ju legit speedrun world record, Jelly Quest. Slog jag nyss världsrekord i Jelly Quest. Det där är ju världsrekord. Tackar. Nej, men kan jag göra samma quest hela tiden? Ja, men nu får du fan, eller går det ännu fortare nu kanske? Nej, det är ju samma igen ju. Okej, vi hämtar väl lite mer jelly då, bara för att... Åh, fuck, nu är han långt bort. Okej. What? Ja, den där kommer jag inte kunna hämta. Ja, den där kommer jag inte kunna hämta. Kan jag abandona questen på något vis, eller? Eller vi försöker väl. Kan jag ta en bil här, kanske? Snälla säg att jag kan... F. Bra där, snyggt! Okej, vi har lite bråttom. Sorry. Nu vet jag inte om det är höger eller vänster trafik här, men de får akta på sig. Jesus Christ!
In and out, 30 seconds, in and out, 30 seconds, in and out. Let's go, baby. Öppnar vi bakluckan, för det här planerar vi. Trycker vi på knappen? Tack. Ska vi gå fort här? Joinks. In i bakluckan. Så, stänger vi. Bra där. Fort nu måste det gå. Nej, nu är bron öppen. Ja, du, fuck it. Jag kör, jag drar. Jag skiter i det där. Fuck it, let's go. Let's fucking go. Love it. Driftar vi här. Sorry. Jesus Christ. Hoppas inte det där var ett dyrt staket. Bra där. Ta upp den där. Nice. Ja, nu tänker jag inte hämta någon mer jävla jelly. Nu får du fan lösa det där själv. Kan jag gå in i hans hus kanske? Ja, det kan jag. Åh, herregud. Jag förstår varför han gillar... Okej. Okay. This door is locked. Ja, det där när han har sin jävla sexslav, vet du. Jag visste att det var någonting sus med den här killen. Buried the spare basement key in the garden today. It should be safe there. I'll need to use a metal detector from the treasure hunters if I want to dig it back up. I think those wobblies up in the mountain have been watching me. Luckily, they still have no idea what I'm really up to. I've installed my secret door in the basement. The security system only unlocks when it recognizes me. Holy shit! Jag visste att det var något sus med den här killen. Ni är här. Det här är nu mitt primary, min primary vehicle. Okej, har vi några fler jobbs då? Vi springer väl... Holy shit, du, det här är ju sinnessjukt stort. Okej, har vi några mer jobb i närheten? Taxi job. Pick up and drop off wobblies around the island. Ja, men det kan vi väl göra. Sure, vi drar dit. Nej, det här är något annat, ja. Ah! Oh, you're not a monster. Sorry, I'm just a little scared. I've been working on this cave for Halloween. But I got spooked and ran out. I dropped my torch inside and now I'm too scared to go back in with... Ah, yes, låt mig gissa. Det var tydligen mitt problem. Lustigt hur det är mitt problem. Can you get it for me? Ja, det jag antar att jag kan det. Ja, jag måste gå runt, vet du. No! Du, lura inte mig twice, eller? Homemade ghost mask. Ah, jag fick en liten mask. Cool. Men tror ni verkligen att jag faller för det där lätta? There we go. Got him. Ja, just det. Jag måste ju ta ut den också. Here you go. Varsågod. Det där är värt mycket pengar, det där. You can have this. I don't want to wear it anymore. Evil Duck Hat? Ja, alltså, sure, tack. Men du kan ju snälla posta upp lite cash. Come help me with these taxi fares. Ja, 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 det är jag här. Find passengers. Drive into circle to pick up passengers. Take them to their destination. Drop off as many as you can in the time limit. Du, jag kan ta alla. Jag vet inte hur många alla är. Oh fuck, rätt ska jag ha 4 minuter på. Vad fan är det här för jävla orimliga jävla... Hur fan ska jag kunna ta 5 stycken på 3 minuter? Vad är det här för orealistiska jävla mål? Holy shit, den här bilen var snabb i alla fall. Holy fuck, ur vägen! Vart ska ni? Sorry. Jag känner jag ringer Ben på brandkorn. Jag löser det där sen.
Sorry. En jävla tur att inte jag körde på jävla Garden Gnomesen i alla fall. Tackar, det var tre. Jaha, det där var bara en. Det var ju uppenbart tre. Jesus Christ, vem fan gav den här killen körkort? Oj, bron är öppen. Ja, lustigt, för det ser inte ut som att jag brinner. Let's go! Här bilen kommer ju... Undrar om bilen kan gå sönder. Det ser ut som att den kan gå sönder, faktiskt. Det ser faktiskt ut som att den kan gå sönder. Holy shit, det här blir fan tajt. Hur fan ska jag hinna med alla de här på den här tiden? Oh, fuck. Oh, shit. Den här taxichauffören går above and beyond. Nice! Åh. Vart är nästa då? Nej, ska jag tillbaks? Oh fuck, hur fan kommer jag över dit igen då? Ja, det är no way att jag hinner tillbaks. Akta på det! Holy shit, min bil kommer gå sönder. Hoppas inte de lagar den här bilen. Att de betalar fakturan med min lönespäck. Holy shit, det här blir tight. Du, jag har 30 sekunder på mig att leverera dig till din. Så du får hoppa in i farten. Du får legit hoppa. Jag öppnar dörren. Hoppa in. In. Snyggt där. Vart ska du? Du får hoppa ut i farten också. Det är livsfarligt. Men du får hoppa ut i farten. Du kanske bryter några ben. Men, ja, det är som där. Boom. Varför försvann taxin för? Varför fan försvann taxibilen för? Jo, men var han inte? Höll du på att krocka med mig? Kan du snälla hålla avstånd, eller? Vad är det här? Newspaper job. Jag ska vara helt ärlig, och jag såg ju faktiskt ett flygplan. Jag vet inte vad det var när jag åkte taxin över. Ja, okej. Okay. Du har inte ratt på den här bilen, eller? Du kanske kan köra runt. Öppna den! Jävlar. Ja, är det jag? Okej, det är jag som kör. Let's go! Sorry! Jag ber hemskt mycket om ursäkt, men du skulle ju kunna hålla dig på rätt sida av vägen, va? Såg inte... Ja. Let's go! Ja, du hittar... Hittar du hem härifrån, eller? Vänta, jag ska se om jag bryr mig. Nej, jag gör faktiskt inte. Snälla säg. Let's go. Snälla säg att jag kan flyga. Alltså jag flög ju, men det var inte riktigt det där jag had in mind. Det kommer bilar, ställ dig upp. Lägg märke till att han inte ens bromsade. Han legit inte ens bromsade. Pizza delivery. Let's go pizza delivery. Stanna! Ursäkta, kan du snälla stanna? Kan du snälla? Jesus Christ, det är helt omöjligt. Och det är helt omöjligt att följa efter de här jävla tiderna. Där är ju pizza. Nej, här är ju. Jag är ju bredvid han. Vart är han då? Där, han är bakom mig. Här är han. Let's go. Kan gärna kommentera det där då. Tjena, jag kommer från Fodora. Ska jag hämta en order? Pizza delivery. 1. Take pizza. 2. Transport pizza. 3. Deliver pizza before time run. Jag har 30 sekunder. Har jag 30 sekunder på mig? Det är lite jag ska vara helt ärlig. Lite orimligt, men jag är lite grann känd för killen som gör det omöjliga, så let's go. Åh, herregud!
Nej, men ta upp dem då! Ja, jag har redan tappat 15. Jag har redan tappat 5 pizzor. Släng in dem här, släng in dem här. Så, nu åker vi. Jag bryr mig inte om alla. Jag är inte så jävla noga. Inte så jävla noga. Ja, men det är klart att de ska vara på andra sidan jävla stan. Varför beställer ni inte? Menar ni på er riktigt att det inte finns en enda pizzeria på eran sida av stan då, som ni hade kunnat beställt av? Lite orimligt att ni beställer pizza från andra sidan jävla stan. Åh, nej! Så jävla less på de här jävla idioterna. Köp McDonald's då eller något. Herregud. Ramlar de här pizzorna ut nu, då blir jag vansinnig. Ja, det är klart att ni ska ha pizza. Bo ute på jävla landet, vet du. Här ute ska ni beställa pizza. Ja, det är klart. Ta upp pizzan då. Släng ut. Ja, jag vet att det inte är så många som ni beställde, men nu vart det så. Ja, okej. Okay. Jag ska hämta. Okej. Okay. Ja, okej. Okay. Ja, sorry guys, men er jävla pizzaparty är förstört, det kan jag säga. Eran pizzaparty är ruined. No way att jag hinner med dem där. Ni kan lika gärna beställ något annat. Beställ sushi eller något, för de här pizzorna kommer inte komma fram i tiden, kan jag säga. En sekund, ja, rimligt. Vilket jävla bajsspel. Okej, kan vi få en adress som inte ligger typ 15 mil ifrån pizzerian? Tackar. Redan bättre start. Redan en mycket bättre start än sist. Där. Nu tappade jag lite topping på den där Pineapple Express-pizzan där, men... Åh, jävlar i helvete! Det var planerat. Ja, here we go! Se, jag bara bjöd ju på en show ju för fan. Varsågod! $20, holy shit! Unlocked pizza outfit. Nu måste vi åka därifrån fort, för så fort, just nu håller de ju bara på att ta fram bestick och lägger fram så här kolaglas och ta is och grejer. Men så fort de öppnar pizzakartongen, då ser de att all pepperoni har ramlat av pizzan. Och då blir de vansinniga. Så nu måste vi åka långt bort och fort. För det där ska de inte kunna tracea tillbaka till mig, det kan jag säga.